32 eller i matte 2 b matte 2 bc eller i MATE2A 3132 och 3118 matte 2 c I, e, i triangel ABC, som ni ser här, ABC, alltså RAB, Eller lika med BC. Det säger till oss att den här triangeln är Likbent, så har vi eh, kan vi säga så att, så att den här hela som är 2b, det måste vara lika med den. Det betyder att det måste vara det här 2b också. Så vi har 2b, adderar med 2b, adderar med 40 grader, är lika med 180 grader. Så har vi... Så har vi... Eh, sum, nej, eh, basvinklar. Kan ni börja? Basvinklar av en likbent triangel är lika samt vinkelsumma. Summan i en triangel har vi använt. De två har vi använt. Så att vi har fyra vi, subtrahera med 40. Nej, addera med 40, subtrahera med 40. Förlåt. Så här med 40 är lika med 180 grader. Så här med 40 grader. 40 grader, allting den där. Så att den här blir 0 så har vi fyra v är lika med 140 grader. Dvidera vi fyra. Dvidera med 4. Så hittar vi v är lika med 12, 30 är vi 20 35 grader. Så den här är 35 grader. När vi vet redan det kan vi lösa x. Hur löser vi x? x är lika med 40 grader, och det är med 35 grader. Varför det? Det är på grund av ytter, satsen. Yttervinkelsatsen så har vi x är lika med 75 grader. Det är bara den som vi behöver och let efter enligt uppgiften.